Nya Renault Captur kan anpassas efter ditt humör och sinnesstämning tack vare Multisense-funktionen. Denna teknik personifierar körupplevelsen maximalt. Den erbjuder olika inställningar som kan ändras av föraren, såsom den invändiga belysningen, styrningens respons efter körstil eller klimatkomforten. Med Multisense uppfylls samtliga önskemål. Multisense har olika körlägen, nämligen följande. Läget Sport som erbjuder mer reaktivitet från motorn, växellådan och styrningen samt därmed låter dig uppleva en sportigare känsla och bättre körprecision. Ekoläget passar en mer avslappnad körstil. Dess fokus ligger på att spara energi och att minska fordonets miljöpåverkan. Styrningen är flexibel och motorfunktionerna sänker bränsleförbrukningen medan klimatkomforten hanteras lugnare i syfte att generera precis det som behövs. Med MySense kan du slutligen välja personliga anpassningar, ett ytterligare steg för personifiering. Det går att ändra innebelysningen och ett antal övriga parametrar efter önskemål. Multisense-systemet erbjuder dessutom widgets, anpassade bilder på instrumentbrädan. Dessa widgets varierar beroende på valt läge. Tryck på denna knapp för att växla mellan olika widgets. Tryck på denna knapp för att välja det Multisense-läge som passar just dig. Du kan även använda funktionen Inställningar i EasyLink. Och sedan fliken Bil. Och Multisense. Därefter visas sidan Multisense på EasyLink. Här går det att anpassa de olika inställningarna för det läge som valts genom att trycka på Konfigurera läge. Lägena Sport och Eco innehåller redan ett antal förvalda parametrar. Men med MySense kan du anpassa samtliga körparametrar. Styrningen för en bättre vägkänsla, men även andra funktioner inuti fordonet. Exempelvis kupébelysningen, luftkonditioneringen eller bakgrunden på instrumentpanelen. Nu känner du till samtliga fördelar med Multisense-tekniken som utformats för att maximera upplevelsen och körning i nya Renault Captur efter dina önskemål. Trevlig resa!